Okej, okay, Kenta om. Börja och. Det bästa med den här skolan är att man får jobba mest med praktisk och man kommer in i det riktiga arbetslivet snabbt. Och man är småklass, man får mycket hjälp av lärarna. Det bästa med min skola är att jag känner mig trygg när jag kommer till skolan. Och att jag vet att vad jag vill jobba med och känner arbetsro i klassrummet. Det bästa med skolan är att man gör mycket praktik för att man förbereder sig för arbetsliv. Jag går VVS och där får jag lära mig både teoretisk och praktisk. Och i praktisk nere i verkstad gör vi koppla element, bockar, rör, installation om alla fastigheter. Och vi lär oss allt om hur man ska bli en rörmokare. Utöver det så läser jag också högförberedande kurser. Till exempel matte 2, svenska 2. Och det gör också en möjlighet om man vill senare byta sitt yrke. Att man kan plugga på universitetet. Jag valde industritekniska programmet i Växjö praktiska för att det är ett yrke jag gillar. Och det riktas mot svets, vilket jag tycker är kul att svetsa. Jag valde det för att jag vill ha ett jobb efter mitt utbildning. Jag valde mitt program för att jag tyckte att det var skönt att måla och väga och tack. Jag läser handel. Därför jag lärde mig att hur beställer man varor, när beställer man varor och hur bemöter man kunder. Jag valde mitt program för att efter gymnasiet vill jag öppna ett företag. Och den här utbildningen har hjälpt mig att ha möjlighet att nå mitt mål. På min praktikplats så vi bygger fläktar. Jag är där 2 dagar i veckan, måndagar och torsdagar. Det som jag tycker är bra med APL på min praktikplats, det är att jag känner att det är på allvar. Det är som att man jobbar på riktigt. Det som är bra med APL är att man får bra kontakter och ha en god användning sen när man går ut i trean. Efter studenten så vill jag att försöka jobba ett tag och sen börja och plugga igen och läsa vidare. Stämningen på skolan är bra. Jag har lärt känna många människor på skolan och hänga med dem på rasten och ha ett gott skratt. Det bästa med vårt lärosätt är att vi växlar teori och autentisk praktik, alltså praktik i verklighet. Där eleven får chans att prova på och vara på en arbetsplats samtidigt som de gör en del av sin utbildning inne i skolan. Relationen med eleverna här på skolan är mycket bra eftersom att vi är en familjär skola. Vi får elever och de flesta lärarna har en egen kontakt med de flesta eleverna här på skolan. Jag tycker att som elev att man ska söka den här skolan för att här får du chansen att prova på att vara på en riktig arbetsplats i arbetslivet. Du får göra dina teoretiska ämnen inne i skolan samtidigt som du är ute och praktiserar. Vilket ger dig en väldigt bra utbildning och du får stor chans till att kunna få ett jobb därefter. Jag heter Marie-Charlotte Bäckström och jag är rektor på Praktiska gymnasiet i Växjö. Att vara elev på Praktiska i Växjö innebär att man får ett verklighetsbaserat lärande där man får en snabb kontakt ut mot företagen. Här blir man sedd och här blir man hörd. Jag tycker att du ska söka till vår skola om du vill ha möjlighet till ett jobb direkt efter avslutade studier. Jag tycker att man ska söka till den här skolan för att du får möjligheten att läsa högskoleförberedande. Eller så kan du direkt gå ut efter gymnasiet och jobba.